Tjena, Emil på Oktan här. Vi är i Åre och det är ett strålande väder. För om en, kanske ett par veckor sedan så fick vi ett samtal av Åreguiderna och de ville ha en, de behövde en maskin som tog mer folk än de hade och tog mer last. Så vi satte ihop en Trackster Max. Satt på de tillbehörerna som vi tycker att men det här borde de ha användning av. Det de har i dagsläget är en Maverick Max. De har kört den ett år nu och men som sagt de behövde någonting mer, någonting där de kunde ja men lasta och få med sig mer folk. Så idag så ska vi prova de här lite emot varann och både Åreguiderna och Ludde från toppstugan ska vara med och testa lite grann. Så vi ska upp på toppen och se om vi tar oss dit. Tillbehörsdelen på de här maskinerna är oändlig och jag tycker att den är väldigt viktig för att man kan ju få maskinen så mycket mer personlig än att man bara köper den helt ren. Som ni ser så har vi utrustat den här med för att man ska kunna lasta mer och frontruta, tak och bakruta, det anser jag är väldigt viktigt just för att kunna använda den mycket mer när det regnar och att det ska vara ja, men att det ska vara mycket mer behagligt när det är starka väder och stark vind. Just för Åreguiderna och egentligen Skistar också, när det är såna här branter och mycket sten så är ju bukskydd och rocksliders. Tycker jag är en riktigt bra grej. Man sparar maskinen väldigt, väldigt mycket. Och de har verkligen fått bekänna färg. Idag när vi var ute och kört, det ser vi ju på dem också. Jag har också satt i lite ljud och grejer och en annan bra sak jag tycker är backkameran. Helst när man är uppe på fjället och det är riktigt trångt så är det ju väldigt svårt att se bakom maskinen. Och dörrar och allt det där finns ju också. Det beror på hur man vill att det ska se ut. Jag har ju åkt den korta modellen väldigt mycket och nu när vi har fått känn på den här så man trodde ju att den skulle vara mycket, mycket mer bussig när man skulle ut och åka. Att man skulle få ta om mycket mer. Men den tar sig sjukt bra fram. Väldigt, väldigt intressant då att man får vara ute i den här våldsamma miljön med den. Och verkligen sätta den på prov så man får se vad den går för. Och den har ju verkligen bevisat att, att storleken nästan inte har någon betydelse här. Den att det är... Ja, den går sjukt fint. Då var vi uppe på toppen, eller rättare sagt vid kabinbanan. Och hur tyckte vi det där gick då? Skitbra! Ja, jag är riktigt imponerad av Traxton, hur den tog sig fram. Att bara sitta med där och tryckte i tryggan ro kunna halvjobba lite på kontorstid liksom. Ja men alltså, jag är ju mäkta inte av chauffören som nästan inte har kört någonting förut. För det är ganska hårt upp, må ändå säga. Ja men det var jättekul. Så roligt. Det var ju många partier man inte trodde att man skulle klara av att köra. Nej. Men det var inga problem. Nej, mäkta imponerad. Och, det är som sagt, det är ju en stor maskin. Och visst, man ska på med mer last och mer folk. Men alltså, det är lite man vill få fram också. Det är att många tror ju att det är nästan som en golfbil. Mm. Men alltså, det är så långt ifrån en golfbil. Det är helt sjukt vad det går att ta sig fram. Ja. Absolut, och vi har ju haft Mavericken nu i en säsong. Vi har väl inte riktigt brutalt testat den så här mycket, det ska jag vara ärlig att säga. Men vi har ju kört den går ju superfint, men där har vi ändå saknat liksom. Vi guide plus 3 gäster, här kan vi vara guide plus 5. Vi kan lasta mer bak. Nu har vi fått med 2 cyklar och det finns ledigt med utrymme och liksom få med hur mycket som helst till. Och vi kör ju mycket köksgrejer upp på fjällen när vi ska laga mat och så. Så att, vi kommer ju byta till den här, det är ingen snack. Nej. Och det var ju det vi såg när den här kom, att det här kommer ju bli ett mycket bättre verktyg för er. Där ni kommer kunna
ja, men som du säger, få med gäster. Alltså det kommer ju bli mycket mindre körning och för att man får med sig grejer. Mm. Sen är jag laddad på att se hur den funkar på vintern med bandsatsen. För där har ju Mavericken funkat superbra. Ja. Ja. Vi har ju båda kört den med bandsats, så jag vet inte om du har fått... Nej, men alltså bandsats på den där, ska, det är ju ingen skillnad från mot Mavericken. Utan det funkar ju på exakt samma sätt. Ja. Så att det kommer gå hur bra som helst. Det går, blir ju väldigt långsamt om man kör med bandsats, men det vet ni ju när ni har haft den på den absolut. Där. Yeah. Visst. Så godkänt. Ja, verkligen godkänt. Ja, mycket godkänt. Den här kan vi leva med kommande säsonger, det kommer vi absolut göra. Ja. Så att, ja, vi ska väl prova att lasta av cyklarna och dra ner över, tror jag. Ja, och då gör ni det, men vi fortsätter upp till toppstugan och så drar vi en boffla där. Och det var jag alltså. Får man ångra sig? Men du hade något möte, va? Ja, jag må ner på möte. Ja. Men superkul att vara med här och få testa den här. Tack för att ni ville prova. Ja. Men då drar vi upp.